Hej, jag heter Ranva. Välkommen till mina samrövare och Fróðskaparsetur. Som listafolk och läsande i universiteten är jag alltid förviten efter att veta mer om vad händer och hinom utvecklingen. Och jag ser röjande av samröven för jag är vanad att mycket bättre inled i detta. Jag får vidjan av en läsande av seturstos och en som är lika förviten som jag. Och i varje parste vill jag kanna hur utbyggningar och arbetsrönder kunde brukas samman och att han har på inled i för att utbyggningen fävner om vad som kan brukas till hur det är att vara läsande av seturstos. Idag har vi två spännande gäster med mig. Ruth som läser Verkfrøði och Hera som är nobbsfröjhjälpare, sankare, politikare och förvärande godfröjsläsande. Hera är förviten, men han har ägsligt fått spårningar av Instagram vissar som man kan bruka om man vill. Hej! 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 Välkommen till... Tack! Jo, det är spännande. Ja. Får jag snacka en om Verkfrøði? Ja. Akkurat. Och hur ser du? Är det Ruth? Ruth. Är det här? Och jag var ett inte om Verkfrøði. Nästan. Jag hoppas du kan lära mig sånt. Ja. Alltså, vad gör det? Alltså, på en vecka, hur ska du komma till det? Vi har faktiskt fri månader. Jag har min uppgång. Så där kommer vi göra skoladink. Läsa på till vikna. Och så torsdag är färdig skola klockan 12 och skola till klockan 3. Tar vi så Verkfrøði och mycket där med klockan 9 och här var vi börjande konstruktioner som är rätt. Alltså här man räknar på byggningar och sånt. Ja, hösta så har vi så ett fag som heter omkvarve och orskoskibaner. Och så fortsätter jag ha datorn Verkfrøði och teater för att twitcha till. Ja, så till läsa och så är det undervisning om det som man har läst i skolan. Så till lyckat. Jag det jag när. Så du kan skott låta vara läsa. Och så kan det jag att lycka va? Ja, faktiskt. Så kan man pröva läsa attarna hvis det är något som är skilig. Här var notaten och vissar men man sitter och läser. Det är mega smart. Det är nog så smart. Ja. Vad är det? Vi är i mest i Köpenhus nu. Så har vi då istället onkeltimmar i Afralsen. Det är sånt setre som du kan gå. Alltså, då är det väl läst där omgående. Ja, det är alltid gott. Jag lösner att alltså höllen som det är alltid god. Kost som jag upplever. Och jag har lösner att alltså det är gott att se när man är alltså tatt och på undervisaren. Ja. Det är säkert inte lika när kvärstan. Det är större flockar. Är det flockarna till minne? Ja. Hur större tycker jag flockar? Vi är i tjej som är fasta i uppbyggningen. Och så har vi ett nytt stärkläsant. Så det är kvar för ett gott agent som man ska få folk att läsa Verkfrøði. Det är man fri månad där visst det. Ja, visst är det. Tar du fri torsdag och hösta. Okay. Så tar det blir vikan ordentligt stort. Faktiskt. Ja. Och jag kan arm till att börja läsa så är det alltså är det en kröv till dem så att komma in i en Verkfrøði. Så är det karaktärer eller fag som man ska ha? Vet inte ordentligt. Alltså du ska ha en studentuppbyggning. Men man kan faktiskt också komma in som hantverkare. Alltså vi tar en flösning som elektriker. Okej. Så det är det. Ja, men så ska du ta några fag i garden. Så då ska man ha stödfria. Tar vi elektriker inte vanliga. Och allsfri B-halt man ska vara. Och så Verkfrøði. Ja. Och inte se ett B. Men jag vant inte det snäck vi alltså karaktär. Nej. Tror jag det är snäck. Nej, akkurat. Det är ofta det som. Okej. Ja. Akkurat. Ja, men så är det alltså det går gott att veta att gotten, hvis man är AH för det är gotten inte så hög. Ja. Och det är helt så stort lov för student. Alltså allt det är inte. Nej. Alltså ja. Du behöver inte minnas allt från student. Nej. Man det helt man ofta man. Ja. Det behöver man släcka. Jag blir ångt alltså jag har haft en fag på universitet. Jag var mega benchen för att man får vara mega oklockor eller så såna emot till. Det alltid man är alltid. Och det var ju just nu och det tidigt ytterligare. Ja. Så att alltså tar man kemer så alltid man huxar alltid att öllhinner virka så räklig. Ja. Och men det alltid öll föda det.
Man är kanske bara otrygger. Ja. Plus i förviten, vad är det bästa vi har läst verkfrøði, helt du? Alltså är det väl är rockna och sort att allt alltså har ett rätt urslit. Att det inte är det vi att ta en grönas panik på mat där sort. Hotell det är det dåligt. Att det är nekva tui så rockning alls fri och det är ett rätt urslit. Är det en ny stöva? Ja. Och du kan veta, har vi rätt? Eller inte. Eller inte? Okej. Det är så helt att just byggningar och så att Sverige skulle vara att är flera meningar men är alltid att han färdas stanta. Ja. Är det något du visst att du alla är? Läsa verkfrøði eller kom där bara så när men du kan inte min skola. Ja, jag har inte visst ären för mina. Men jag har alltid dama väl. Alltså stödfröje och till nottervisnindalig fagene. Och jag ville gärna vara min skola lärare. Ja. Och i allsfröje och rockning är fröje. Stödfröje är fröje. Och så var det så att en smula som är förrjun. Det vill gärna läsa förrjun nästan. Jag får pröva att ta en annan spårning just nu. Något som jag alltid också om när man snackar om uppbyggnad så det är uppmötningarna. Jag kan inte kröva i samband med uppmötningarna, verkfrøði uppbyggnad. Vi har faktiskt inte så sträng krav till uppmötning. Att första är så att du ett fag som vi inte var i prövtug i, med bara en endalig uppgave. Och här var det så kräv att man mötte upp till undervisning. Och jag visste att man kände inte kvänt det. Och man hade ett avställa framlöven och man var villig utfärder och sånt. Och så annars i ämnefröje, här det kräv vi mötte upp till alltså laboratoriepröva när vi skulle göra alla tar. Annars är det faktiskt inte kräv till uppmötning. Och vi är ju prövtök i alla fagen, så man ska klara prövtökna och ladda in laddningar. Det var ju som ringt för att prövtöka, hvis du inte har Ja. Lise, eller har varit till inte undervisning. Ja, det är som det bästa med upp för jag för, men det är inte kräv. Praktikerna där skulle de ta ut ett ordentligt arbetsplats, ordentligt gasateckning, alltså färdigt en arbetsgivare i praktik. Ja. Onkel har de svåra sev och jag får inte till man kan färda till en rådgivning för som SMJ eller också alltså man får ett ordentligt arbetsplats och helst röjna göra alltså ett arbete som är relevant för uppbyggnaden. Ja, men jag hade tagit också fria timmar till det kommer till det. Jag tror några pejling om vad du inte där, ta till tanto in kommer. Inte ordentligt, jag vet inte. Sjukt så länge än. Ta få det väl till. Ja, det skulle också vara rättning. Alltså, ta social semester, vi tar undervisning. Skulle vi välja en till orske, bitching eller el. Och så får man i starslärare till ett som alltså, passar till en rättning. Och så bacheloruppgaven och sen skriva här rätt. Och snacka om orsk och så och se och alltså lämns verkfrøði uppbyggnaden nu tar vi det 2023. Alltså är det alltså är det nog fokus och alltså orsk och skifte och alltså att gröna att borde det gå orsk. Ja, det är det fokus. Och ja, det har vi som flera fag om alltså om kurve och ja. Det att man ska förbättra orskskivan. Ja, nämligen. Och tar man det är som ständigt vitt och man ska läsa upp det runt nu då är det läkare runt där. Alltså är det mega stress eller är det okomligt? Alltså det första runt som jag var till. Det var det alltså ordentligt pension. Ja. Men i allt man vet som mormor vita och till första sin true chancer. Så alltså om man är släda till 100 gånger. Så jag hade att man vet som mormor vita men ju är en ordentlig och sover ju väl nattna är den men det är bara för att gå väl runt där. Jag har hört att Seturstos har varit det några sky och i protog ötta. Är det något du har rätt? Nej, jag vet inte väl. Men det skulle man kanske pröva. Ja, kanske. Men du är så kommit i köket. Ja. Ja. Är det en 4 månader att läsa i Føroya? Helt du? Du snackar om att alltså, du helst vill läsa Føroya. Ja, alltså
till säkert 4 månader bara. Men jag vill gärna vara. Alltså vara i Føroya. Tungt gott att lite till Danmark. Nej. Men jag vet inte, det är säkert en större månad att läsa lönen i Føroya i Danmark. I Danmark är det sånt att kommer studerande än det är det här. Men ja, jag vet inte under 4 månader. Det är säkert bara alltså. Kan man överhuvud till. Ja, jag vill gärna bygga hemma. Ja, nej. Det är det jag gärna vill bygga hemma. Alltså så har man till trycktarnätet medan man läser ringting. Man ska gå så utkällt att det är alltså hur säger man väldigt tätt läsa Føroya på några månader. Så det är säkert viktigt. Jag prövar nämligen att läsa nu i 2 år. Och liksom själv inte med att läsa öke och läsa själv mega cool, men är helt nämligen akkurat det jag vet. Inte vill ha hemma. Alltså här som jag vet inte, här som min familj och vänner eller så snär. Det är helt det var så tungt eller så chillt alltså. Att det kommer hem åter faktiskt, men Ja, det kan avvirka. ja. Det är immens att för något läge. Du personliga läsarliv. Alltså hur så känns det att läsa Verkfrøði? Alltså ta att snacka med folk och folk frågar vad du läser. Är folk positiv och liksom är det positivt upplevelse att läsa och att vara läsande som Verkfrøðingur? Ja, jag har alltid det går så redan liksom hur det är. Alltså det är så lite Verkfrøði. Så sprider det så kan det är. Och jag har lust att neka intrycka att det bara man folk som läser Verkfrøði. Så ja, så också det var en att det är ordentligt klok. Det är en sån uppbyggning man räknar ner på så här. Men jag testar bara gott upp att man helt det. Men Rot tar vi to Leo i skola och tog hem hem och sitter i skolan ting någon så är det så spänt på att jag skolan tingene. Tar man lite eller tar man inkre så driver man alltid om att man får läsa och så också med mega väl alltså är alltid en lika går eller är onkel det ordentligt går. Det är slett inte alltid lika. Alltså onkel det kan gott hålla det stort lite att färja skolan själva är ganska rockort. Som man akkurat lärt. Så fast en stort där kommer igång. Men det känns det ju ofta till sträv. Är man inte tymer att generalknilla tänker man helt vill. Netflix eller såna. I hur mycket mer det vet du. Jag ofta Netflix i mejan. Så till det här långt men television jag vi. Jag går fif till det som mycket mer jag ska det. Ja. Hur är det följt mån och att gänga assessment här du kanske kan läsa en uppbyggning som du har en intresse för i mån till att läsa mina namn och jag inte fast ska skulle här det mer bredare spektrum av fack och sånt. Ja, jag hade till nog så stora månader till att jag bara skulle just gå och tänka innanför alltså sån fack som jag tog med att jag ska skriva stora långar och göra uppgifter i samhällsfrågor och sånt. Det är alltid ordentligt dåligt att det bara är så som jag intresserar mig för. Jag vet några atlaner 18 år tog vi Leo till utbyggven, Verkfrøðingur. Ja, jag är för till Danmark att läsa 2 år vidare. Så att det kan vara min omslärare. Det ska man vara civil eller master eller vad det heter. Ja. Och ta det till Florida som atlas. Alltså, eller så vi är i Danmark. Så det är kvar fallt en avvard uppbyggning till att fortsätta igen. Ja, och det här var ju inte just så att det är nämnt att släppa in att dömas till ju till samstarva vid det ju i imskonfakon. Vi tar som produkter som tar i omkonfakon. Dömas stödfri. Jag kan vid akkurat samma pensum som tar i Danmark. Och finka faktiskt 4 läsare ur Danmark. Och det här var ett ordentligt gott fack. Så att löms att samstarva jag Verkfrøði uppbyggningen ut ju har ju mest sälja Danmark ganska är ordentligt gott. Ja. Så man kan lätt läsa vidare. Ja. Man behöver köra bench för att man får gång att läsa Verkfrøði så att man tror det allt är som man bara följer. Alltså så. Nej. Men man kan nog inte för att direkt där på. Visst det man inte. Den uppbyggningen är möjlig och vi nekvar möjligen och som
kan spyra till andra ting ösne. Ja. Helt ösne där man häver hållt starslärare att han lägger synder upp till att man kan färra direkt ut av arbetsmarknaden. Det gör det hos fyra det på det. Visst det tar man inte. Ja, men tid bäge. Jag hukar mig ordentligt. Tack för att du kom och jag också jag vet att det kom för att jag finns på sjur. Wow. Det är samröve om verkfrøði i dag. Ja, cool. Jag vet inte om du känner till en väst att Det är nekva år. Man blir alltså är nekva tag in. Alltså det är cool. en farva Detta huxi heter farvan till verkfrøði. Passa till som du huxar verkfrøði. Jag vet inte det. Det kan gott för. Tack för hälsa för. Tack för show. Det här var det mega gott. Vi är tack.